Ja, Joakim Hedlund, 3-2 mot Nacka borta, och du gjorde game winning goal som man säger. Ja. Satt rätt så långt inne, ja. Eller hårt till, vad säger man? Jo, nej, det var väl sådär idag tycker jag. Tre perioder är bra, en del av första, men vi har för mycket dippar i matcherna. Ja. Jag måste jobba bort, men det är skönt att vinna. Första perioden är väl helt okej, men ni gör två powerplay-mål där och kanske får lite hjälp på traven då. Ja, det är väldigt bra stämning. Jag vet inte om vi sköt inte så många skott då heller, men vi var effektiva. Sen i andra hade vi knappt några skott alls. Så, tror du var sex skott i första, två i andra, ja, enligt? Men det, ja, och det håller ju inte såklart om man vill vinna matchen. Men vi lyckades idag med en bra upphämtningsträning, så det var kul. Och Nacka kvitterar 2-2, så kommer de är lite mer hungriga, ser hungriga ut i tredje. Ja, men de är ett medgångslag, kan man säga. Så de kan vinna mot Kulmea och förlora mot Hjälpfällas eller något annat sånt. Ja. Sämre lag kanske, utan att visa dålig respekt för dem. Men som sagt, skönt att vinna idag. Tillbaka på två dåliga perioder. Vi snackade om målet då. Det var Järpe som gjorde ett riktigt fint förarbete där. Ja, Järpe kliar riktigt bra. Sen tror jag han... Jag tror att det är Blid som får en strömpassare till mig. Ja, kanske det. Så det går som ett snöre där upp till mig. Jag skjuter ett flanderskott som letar sig in. Ja, det finns ju på film, så jag lägger väl in det här. Ja, så. Jaha, vilka är nästa match nu? Jag minns inte. Ja, jag tror att det är Väsby, va? Väsby, ja. Det är sista matchen första rundan, tror jag. Ja. Hur som helst, jag tror det är Väsby mot det, så det blir spännande. Tre poäng där, så har vi en poäng mer än förra året vid första rundan, så det ser bra ut. Det gick bra för dig. Ja. Lycka till då. Tack.